Hej och välkommen till en ny video. Nu ska vi visa lite i vårt nya rum. Hej, välkommen till en ny video. En liten dubbel där. Ja, nu ska vi visa rummet alltså. Ja, här är sängen. Vi börjar med sängen. Här finns lite blommor. Och just det, fint. Kolla. Ja. Och så här finns ett kassaskåp. Det är lite onödigt med det. Ja, vänta, ta det lite lugnare, Nej, glöm inte. Här finns det skåp. Ingenting i. Här fanns lite fina tavlor. Ja, här finns det ett fönster. Jag tror inte vi ska öppna det nu. Försök och kanske. Ja, vi vet inte hur man gör. Vi sticker. Öppna. Här är vår dusch utanför. Ja, vi går ut och tittar. Ja, nu kommer vi till Saxes villa visa hela tiden. Hej! Toaletten! Hej då! Väldigt snyggt. Ja. Ja. Ska se om vi kan gå och få lite kontakt med mamma och pappa. Eller som ni känner dem, Marcus och Lisa. Okej, vi sticker till mamma och pappa. Hej, ja. Hej mamma! Hej, hej! Vi kallar in i nästa hus. Ja, det kan vi göra. Ja, poolen har vi här. Men vi inte sätter de andra stolet. Det var nog allt. Se senare. Ja, så nu är vi tillbaka efter lite tekniska problem. Det ser typ likadant ut. Lite bättre kanske. Eller bättre, vad tror du? Jag skulle säga att det andra var bättre. Va? Den hade lite mer tavlor, lite mer. Kil hade den. Ja. Men det har väl vi, ja? Ja, lite. Ja, det toaletten? Ja. Toaletten, får se på den. Men då har man duckar men inte på bord. Se hur det ser ut här. Ja. Det är samma sak. Oh, ja. Då ses vi några senare då. Skåp. Toalett. Och dusch. Yes. Dusch för 100. Okej, ses senare. Ses i nästa video. Lämna en like så blir vi glada. Ha det bra. Ja, hejdå. Sen tumme upp.